Välkommen tillbaka igen, det här är Nick Agriam. Vi ska gå igenom tangenten till en kurva. Eh, om du vill hänga med så öppna boken Matematik M3b sidan 128. Okay. Det handlar om ja, till exempel vi har kurvor till exempel undergradsekvation, tredjegradsekvation. Vad ska vi titta här är att om vi, har, om vi vet eh, tangentpunkten eller vi vet förändringen. Kanske inte förändringen heter den. Ändringskvoten, allting, om vi vet allti, eh, några av dem så kan vi hitta tangentens ekvation, det är den som vi ska titta här. Eh, eller, vi kan svara massor olika frågor i så länge vi, vi har några som vi kan tillgå till. Ska vi titta hur, hur det funkar. Den här är ju, finns i sidan 128 i din bok. så här visar bilden grafen till f av x eller 6x minus x och 2. alltså andra grads eller funktion. Med en tangent ritad i den punkt där x är lika med 4. Så ser har här, x är lika med 4 där. Så har vi 4 där. Eh, vilken ekvation har tangenten? så Vi ska titta på ekvationen på den där svarta linjen Och Tangenten har den här ekvationen hela tiden y är lika med kx plus m det är den som vi letar efter. Eh, så om vi har f av x vi vet redan vad är x så vi kan leta efter f av 4 där vi 6 multiplicerat med 4 jag med 4 upphöjt till 2. Så har vi 24 så tar jag med 16 så har vi 8. Så det här är ju 8. Mm. Då vet vi redan den här, den här punkten. Det är ju 4 och 8. Vi vet den uh, um, den här punkten så vi ska leta efter k och vi har sagt innan att uh, riktningskoefficient är samma som derivatan av en funktion. Så vi ska vi derivera f av x nu då så f'' av x är lika med 6'' -3 med 2x. Har du fortfarande svårt att uh, derivera så gå tillbaka till mina genomgångar om derivat Derivera, hur man deriverar polynom okay. och då Vi vet att x där är 4. Så vi kan leta efter f' av 4, Så 6 ± 2· 4. Så har vi 6 8. Så ser vi att vi har negativ 2. Så vi har nu y är lika med Negativ 2x adderat med m. Så letar vi bara när vi kan träffa eh, i axeln då. Men vi har ju en punkt som vi kan använda som har 8 är lika med negativ 2 multiplicerat med 4 eh, adderat med m. har vi 8 där 8 plus 8 plus 8 där är 0 inklusive den har vi m är lika med 16. Så har vi y är lika med negativt 2x adderat 16. Så den här svarta linjen har um, funktionen y är lika med negativt 2x plus 16. Kom ihåg att det är jätteviktigt att du får k rätt därför att du ser att den är um, avtagande. Så det är därför vi fick negativt. Ska vi titta på några exempel till då. Den här hittar du i din bok som du ser kanske är det, det handlar om eh, till kurvan y är lika med x upp till 3 plus x upp till 2 minus 5x finns en tangent i den punkten på kurvan där x är lika med negativ 2. Så om vi skulle titta på x är lika med negativ 2 så har jag kanske någonstans där Ja, där är den. Så vi har ju negativ 2 här och vi letar efter y sen. Okay. I vilken punkt skär tangenten x-axeln. Här är vår x axeln det är den som vi är intresserade av. Okej, okay. men vi måste först leta efter ekohonen. Så Ser du att k-värdet på den är stigande, så det är positivt. Ja, det ska vi titta. Så har vi i av negativ 2 är lika med negativ 2 uppskjut till 3 addera med negativ 2 uppskjut till 2 så tar jag med 5. Det vill säga negativ 2. Så får vi negativ 8 addera med 4 addera med 10 så har vi 6. Så den här är ju Sex. om det är inte det så kanske de. där. Om um, jag kan rätta mig riktigt. Så so, nu där är min punkt. Nu då. Okay, så har jag en punkt men jag har inget k, därför jag måste ha k. y eh, är lika med kx, där med m om jag skulle kunna se att den går upp så där. Okay. Men vi måste först leta efter k. Okay. K nu då är att vi har i prim är lika med k. Så vi måste ha i prim först. Så i prim är lika med 3x upp till 2 därmed 2x upphöjt till 3 är med 5. Vi ska titta på E' prim på den när x är negativt 2 så har vi e' prim av negativt 2. Så har vi 3 multiplicerat med negativt 2 och skit till 2. Därmed 2 multiplicerat med negativt 2 subtrerat med 5. Så, så vi har 3 multiplicerat med 4 subtrerat med 4 subtrerat med 5. Så har vi 12 subtrerat med 9 negativt är positivt inte negativ. Då har vi 3. Så vårt k, det är också vårt k. Så vi har nu i är lika med 3x är med m. Då det funkar därför att vi har ju eh, stigande så det är positivt. Det är bra. Det är rimligt om man säger så. För att leta efter m då kan vi använda den här punkten. Så har vi 6 är lika med 3 multiplicerar med negativ 2 adderat med M. Om vi adderar båda med 6 så den här är 0, så har vi 12 är lika med M. Y är e, lika med 3x adderat med 12. Men sen, de, vis frågan är att vilken punkt skär tangenten x-axeln så kan vi väl det betyder att vi har i som är noll om vi, om vi ser någonstans här alla, alla dessa punkter här till exempel den, den här är 3 3 och 0 alltså i är 0. Så har vi 3x där är därmed 12 lika med 0 så har vi 3x så är 3 båda led med 12 så har vi negativt 12. Det där är med 3 det där är med 3 där vi x är lika med negativ 4. Så där är vår linje egentligen. Så fortsätter den till 12 då. Okay. Mm. Den här, det här exemplet finns också i din bok som, ett, som exempel då, den här som jag har löst här är inte exempel i din bok, det är en av de uppgifterna som du ska göra sen. Så det här kurvan i är lika med 5x minus x upp till 2, har en tangent med lutningen f av, äh, k är k med negativ 1, bestämt tangeringspunktens koordinater. Okay. Det betyder att vi har i prim är lika med negativ 1. Okay. Så vi letar efter det. Eh, vi letar efter x och sen kan vi läsa i. Så so vi har e' först är lika med 5' eh, subtra med 2x så har vi e som är lika med ett, negativ 1. Så kan vi lösa eh, x då plus 2x där och där är 2x där och där är 1 och där med ett, är 1. Så har vi 2x är lika med 6 dvd 2 så har vi x är lika med så so, vi har ju x som är 3, vi letar efter i e. Hur hittar vi? Vi kan använda den. Så so, har vi i e är lika med 5 multiplicerat med 3. Så so, 3 är med 3 upphöjt till 2. Så so, har vi 15. Så so, 3 är med 9. Då är det 6. Så so, har vi här 6. Där är vi klart will do that after, later after, tangent tense, uh, uh, uh so hun, so, al e alikamad, co x, adaramad, -e m. Do a thread vad what co, so, six alikamad, -e three, multiplicar negative f, adaramad, -e m. Adaramad, -e three, adaramad, -e three. So, M e, m alikamad, ni So, I al e elikamed negative x adderar Nej Jo Kx är ju K är ju negativ 1 ja. so, negativ 1x plus 9 Det är inte så svårt det här, den här avsnittet så so, om um, eh, det är klart och tittade på den här så so, går du till sidan 128 till 129 uppgifterna 2087 till 2095. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!